Hallo, Hoppla. Leopa! Nu pratar jag med dig igen! Ja, välkomna till Vars? Tokes channel. Till min kanal? Ja, och Ja. inga. Och du får inte säga ordvitsar i den här videon, kommer du ihåg det? Inte det. Du får vänta! Det är såhär, inga skämt nu i videon! Inga skämt nu i För du, vad videon. händer om 29 dagar på min kanal? Vad händer då? Då har jag slagit rekordet från Trantu idag. Med dagarna på, kommer du ihåg? Shit. Känns bra. Ja, jag har en känsla om det nu. Och vad skulle Pu? Och vad skulle den här videon handla om? Kommer du ihåg? Hus, Ska jag berätta nya om glasögon. hur det känns att ha glas? Ögon av glas. Eller? Du ska ju berätta hur det är att ha glasögon. Hur känns det? Jo, det Tittaren känns. vill säkert veta nu. Det känns bra tycker jag. Ser du bättre? Ja, nu. Ta av dig, hur blir det Nu då? till och med Hur blir känns. det? Ta av Nu dig. ser jag bra ut. Det är som Ja. en... Tänk att få se bra ut. Det finns en video om det. Ja. Det har vi sett. Hos Nej, men familjen. inga skämt! Nej. Nej, nej, du får inte säga det. Du vet vad det är för kanal du pratar om. Du Ja. får inte säga det. Så jag får inte säga vilket tv-program det var. Ta av dig dina glas. Nej, det kommer aldrig hända. Jo. Bara när jag sover och när jag duschar. Hur känns det att de sitter? Känns det bra? Ja. Vi alla, nu har vi båda. Är det något bra att du har? Gillar du det? Ja, och du har. Jag har och du har. Kan tittaren få titta igenom dina glasögon? Ja, men jag måste se hur det blir. Jo, men snälla! Men om man gör så här då? SOS. Hur blir det för dig nu på? Blir det suddigt? Så det blir suddigt där? Så du ser ingenting i mina? Berätta lite mer vad du tycker om dina nya glasögon. Eller dina allra första som vuxen. Berätta lite vad du tycker om det. Det är klart. Du ser bättre Man med. vill ju inte ha glas, men det är Nej. tur att det finns och synd att det Ja, det var behövs. barn där ute. Hör du det på? Barn. Kids. Du har ett barn, jag har ett barn. Men nu är vi vuxliga. Ja, vuxliga båda Ta på dig luva. Säg nej. två. Så. Nej. Vad tror du folk hade typ tänkt? Nu får man inte as. Jo, nu. Så. Ja. Men vi har ju något speciellt som att berätta om vad som händer om 2 dagar. Som vi ska göra hemma. Vi ska. Kommer du ihåg? Halloweenpynta. Ja, Känns det var. bra. Det känns bra. Puh. That's good. Det Ja, men tycker då jag. har vi inte mycket att säga. Puh är nöjd med sina glasögon. Jag är nöjd med mina som jag har. Jag har haft dem ett bra tag nu. Jag vet inte hur länge. Jag köpte dem i januari. Jag fick dem i januari detta året. Jag vet inte hur länge det är. 7-8 månader sedan. Eller 9 för se. Ja. Men gilla. Kommentera. Och prenumerera och sätt Och på ringklockan. ringsignalen, eller radioklockan. Och dela, det Och vet du vad det dela. är, man delar till andra. Yes. Tack för mig. Tack för Pu. Hej då! Hej då allihopa.